Och välkommen tillbaka till min kanal. Ja, men just det där, att jag sätter ihop det här med gårdagens och förgårdagens vlogg. Men this is so beautiful att vi måste laga en chill vlogg för det här. Oh my god, vad vi är på ett ställe. Som ni såg i förra vloggen så orkar vi inte gå ner hit. Men vi var liksom uppe på en viewpoint här. Men nu går vi ner och ska vara här hela dagen. Vi har köpt picknick och vi ska chilla at this place hela dagen. Det här är sjukt. Bara vi hittar för vägen ner. Men välkommen tillbaka till dagens vlogg. Idag är det den 24 maj och... Vi ligger nog säkert här i alla fall till klockan 3:30. Hinner vi? Måste gå upp också. Great. Det är säkert en halv i alla fall. Jo. That's the... Ska vi ta massa fotor också här före? Det är svettigt. Pointit mulle. Lasi nyt Hilfelle pitkoppeen. Sen där. Et ole. Stillisen? Se mä gopo lego. Nyy. Vi ska bara upp här. Jag tänkte nu bara tvätta bort
Jag har lite smink i ansiktet, typ lite mascara. Och sen tvättar tänderna och så blir det att sova. Så startar jag upp en ny vlogg imorgon. Imorgon är planen att vi ska dra till Nusa Penida Island. Så ni får hänga med på det. Jag ska hälsa er på det. That's the plans. Men om ni gillade videon så glöm inte igen en tumme upp, dela, kommentera och prenumerera. Så ses vi nästa gång. Hejdå!